Bil. Välkommen till en film. Ja, det är jämnt innan starten. Ja, här drar de igång. 11:an leder. Vänta lite. 76:an leder. Det är, oj. 76:an ramlar. Det åker ut bensin till och med. Nu tar den igång. Men det är 7:an som leder. Ja, det är 7:an som leder. Så nu går de in till att tanka bensin. 7:an är oerhört snabb på det. Nu är den gröna färdig. Blåa 76:an. Och nu kan de köra. Nu åker grejen bort. Oj, oj, oj. Oj, de kraschar. Oj. 76:an leder överlägset. Oj, oj, oj. 7:an får stopp. Motorstopp. Ja, och 76:an vinner. Bil.